Mattias Hultén, moderklubb Kungsbäcka VI. Det här har rött kort på, jag säger inte vad han heter för jag kan inte uttala det. Ja.
Laget som fick en straff efter att nummer 7, Stjärten Oden, snubblade in i straffområdet. Nummer 11, Ös Nudgen, som lägger upp bollen. Och placerar in sitt första mål för dagen.